Vi ska hinna med en till svensk artist som bor i utlandet. Just det, en underbar trio som heter Last. Jag hörde dem första gången i 2014. Då var jag inte helt övertygad. Vissa engelska tidningar plockade upp den, men nu är det riktigt, riktigt bra. Drömsk pop från tre tjejer som har rötterna i Lund och Stockholm, men som nu har förlagt sig inte helt dumt till London. Nej, men låt oss lyssna. Lyssna lite. Helt annat bildspråk än Viagra Boys har. Det kan man säga. Men, och precis som de kan korrespondera och både vara liksom samtid och förr i tiden, så är ju liksom ett band som Last Day också. Man kan komma tillbaka till det där brittiska 90-talet med de här blommiga och vackra Cocteau Twins som ett band hette. Som... Och lite 70-tals psykedelia också någonstans. Det kan man nog också säga. Det kan man nog säga. Lavender heter en EP som precis är ute, och som de gör ut själva. Att de är i England är ju liksom ganska självklart, för den här sortens pop har liksom sitt hjärta där. Mm. Mycket bra tycker jag. Mycket bra. Vad härligt, Per.